IoT, Internet of Things, eller sakernas internet på svenska. Det handlar om den teknik som finns runt omkring oss i form av uppkopplade saker, datorer eller sensorer som sitter samman i nätverk som ger oss möjlighet att mäta och ibland styra och reglera olika saker i vårt vardagsliv, i vårt arbetsliv eller till och med i skolan. Internet of Things och AI och alltihopa, det kommer i hela samhället och vi har massa data som vi inte drar nytta av och det finns massa data som är integritetssvårt att hantera och det finns väldigt många processer som skulle kunna ha bättre stöd så att säga. Den övergripande målsättningen är att skapa långsiktiga möjligheter för utveckling och användning av Internet of Things i skolan. Alltså att skapa en kunskapsbas helt enkelt kring Internet of Things i skolan som blir tillgängliga för alla. Och det kommer att vara transparent under de här åren där vi delar med oss kontinuerligt av våra erfarenheter. Så att skolan är bra förberedd när nu allt mer Internet of Things-teknik erbjuds skolan. För att göra kloka val i vad som har ett genuint värde för det som är våran kärna. Lärande och undervisning. Den största utmaningen är ju definitivt att förankra till exempel sensorer och sånt där och hitta att hur kommer vi till ett läge där vi använder det mer frekvent. Första steget är ju på något vis att få in det i kursutbudet på något vis, men det räcker ju inte för att då kommer det upp som ett moment någonstans i någon kurs. Då blir det bara ett inslag då. Hur lever du då resten av året? Det är ju så otroligt mycket som händer inom digitalisering i skolan. Och projektet IoT Hub Skola, att kunna utveckla saker kring IoT som gör att vi kan bidra till en bättre skolmiljö för våra elever och våra medarbetare och på så sätt kunna höja måluppfyllelsen är jättemycket värt. Sen så har vi också en lagstiftning att förhålla oss till. Och det här med ansiktsigenkänning och närvaro, där har vi fått pausa lite nu. Men samtidigt också det som är så viktigt med projektet, att vi testar och faktiskt utmanar och ser okej, men var befinner vi oss nu? Vad får vi göra rent lagmässigt? Och var är det fortfarande liksom en definitionsfråga? Så att vi också snabbar på den processen och kan få ett svar så småningom att okej, men det är det här vi menar och det här får vi göra. Och det här måste vi liksom kunna garantera i förhållande till säkerhet och lagring av data och känslig information. IoT-hubben, det handlar ju om att beforska någonting som egentligen är ett blint fält idag. Någonting som vi talar om, vet att det är på väg, men ingen vet vilken väg ska vi gå då. Så det är fantastiskt intressant och spännande att få vara en del av det här och vara med och påverka utifrån våra intressen och behov och möjligheter. En utmaning med Internet of Things, det är att den här tekniken i ganska stor utsträckning är osynlig. Genom att få jobba med Internet of Things i klassrummet eller i inlärningssituationer så får eleverna syn på hur den här tekniken kan se ut och fungera och blir då en mer medveten medborgare i ett mer digitaliserat samhälle.